Hej och hjärtligt välkomna till önskestunden som vi gör här i Blekingesalen och som presenteras av Region Blekinge. Vi har fått in massor med fina önskelåtar och om man vill önska låta här så kan man skicka in till mailadressen info@musikiblekinge.se. De här gången så har vi fått in rätt så roliga låtar faktiskt ifrån några äldreboenden. Och den första önskelåten som vi ska spela, den har vi fått in av Siv Törnberg. Och hon önskar "Har du kvar din röda cykel?" Har du kvar din röda cykel? Som jag lånade en enda gång. Har du kvar din cykelnyckel? Har du kvar din gamla sång? Har du kvar din röda cykel? Och din gamla den som är trasa lugn. Och är det sant att tiden går fast åt ett annat håll? Är det sant att tiden går, vad spelar det för roll? Efteråt har du kvar din varma röda mun, den som kysste mig så mycket, så att jag fick röda hund. Jajamän! Har du kvar din röda cykel? Önskad utav Siv Törnberg. Fantastiskt! Jag ska ta och presentera de här fantastiska musikerna. Och jag börjar med mig själv för säkerhets skull. Jag heter Mikael Strömqvist. Jag jobbar på Musik i Blekinge. Och det är ju Musik i Blekinge tillsammans med Region Blekinge som har startat upp den här scenen nu i Blekingesalen, där vi försöker livesända musik för att dels få ut musik men för att ge musiker bra speltillfällen. Vi har också från Musik i Blekinge har vi Kristoffer Johansson på trummor. Sedan har vi bjudit in två fantastiska musiker här. Vi har Oskar Appelqvist på piano. Och sedan hon som sjunger så otroligt vackert, Sofia Loell.
Vi ska gå raskt vidare med en låt som Monica Zetterlund har spelat in. Och den heter Trubbel. Nu lyser ängarna av sommarns alla blommor. Nu surrar bin och fåglar sjunger överallt. Nu stryker vinden genom trädens höga kronor. Men i min trädgård är det visst mörkt och kallt. Här är det risigt och förvuxet, fult och snårigt. Lika hopplöst, trist och grått som i mitt bröst. Där ute dofter det av sommarns alla dofter. Där är det sommar, men här inne är det höst. Jag levde lycklig här med dig och mina katter. Ett liv i synd och utan omsorg att bli frälst. Försonat med min karaktär, för jag har aldrig förmått att säga nej till någonting som helst. Aldrig nekat mig det ena eller andra. Och levat livet tills jag krossades en dag. Börja med att du bedrog mig med en annan. Som du sa, mycket finare än jag. Vårt gräl tog veckor, ropen blandades med gråten. Och jag blev grundligt jämförd med din fina vän. Tills du bekände att han givit dig på båten. Då blev det dödstyst här i trädgården igen. Var en mannen dubbelt hatad. Han hade lekt med dig, med oss, ett litet slag. Och jag känner det som även jag var rött ut. Jag ville slåss och gick mot mitt livs nederlag. Jag hade hammaren beredd under kavaj. Han kom ut i sidenskarf och sa god dag. Kom in och slå dig ner en stund så får vi prata. Jag bara stammade, nu minns jag inte vad. Och jag blev bjuden på konjak och cigarrer och kunde inte få mig till att säga nej, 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 nej. Och när vi skildes var vi bundisar och vänner. Och jag tog saker som du glömt med hem till mig. Jag går omkring i mitt pip Pompeji bland ruiner. Jag trampar i våra liv. Oh, men du ska aldrig ge mig pika om sekiner. Och aldrig ska du bli en annans tidsfördriv. Nej, åt det gamla ska vi binda vackra kransar och ta vårt liv och mina katter som det är. Och trots all kärleksbrist och trasighet och fransar, dig ska jag älska livet ut. Dig har jag kär. Thank you.
härligt! Det var alltså Monica Zetterlunds Trubbel. Som sagt, det går bra att önska låtar hit till den här önskestunden. Den här önskestunden den kommer vi att sända nu hela april och förmodligen i maj också. Varje onsdag klockan 14.00. Och vill man önska låtar så mejlar man in sina önskelåtar till info@musikblekinge.se. Vi fortsätter väl med någon till, va? Vi har fått in massor med fina önskemål här. Jag tror vi väljer en låt som har gjorts från början rätt så komiskt. Men det är en rätt så allvarsam låt och vi har valt att tolka den lite allvarsamt faktiskt. Är du kär i mig ännu, Klas Göran? Är du kär i mig ännu, Klas Göran? Har du kvar dina känslor för mig? Jag går hemma på fäbon och väntar. Och jag har kvar mina känslor för dig. Varför skriver du aldrig, Klas Göran? Varför skriver du aldrig till mig? Vid din emigration till Amerika fick jag lov att komma efter till dig. Men det är 15 år sedan, sen senast du skrev. Så nu börjar jag gå och vänta på brev. Är du kär i mig ännu, Klas Göran? Har du kvar dina känslor för mig? Jag är hemma på fäbon och väntar. Och jag har kvar mina känslor för dig. I Amerika tänkte du starta en fabrik för att göra pastej. Men till det fordras pengar, Klas Göran. Och de lånade du utav mig. Kanske tvekar jag lite, men natten var djup. Och det där du sa om kärlek, det tog skruv. Men du är väl kär i mig ännu, Klas Göran? Har du kvar dina känslor för mig? Jag går hemma på fäbon och väntar. Och jag har kvar mina känslor för dig. Att du tog mina möbler och kläder när du åkte, Klas Göran, var bra. För då kan du ju börja med flera. Och jag slipper besvär som du sa. Men du måste nog lämna tillbaks min madrass. För där har jag ju både bankbok och pass. Är du kär i mig ännu, Klas Göran? Har du kvar dina känslor för mig? Jag går hemma på fäbon och väntar. Jag har kvar mina känslor för dig. Och det går rykten på bygden, Klas Göran, att du skulle varit synlig i stan.
det där har jag hört i 15 år nu. Ja, ibland flera gånger om dagen. Om jag bara förstod varför breven till dig i Amerika kommer tillbaka till mig. Oh! Du är kär i mig ännu, Klas-Göran. Du har väl kvar dina känslor för mig. Jag bor hemma på fäbon och väntar. Jag har kvar mina känslor för dig. Fantastiskt, vad härligt att få spela med er. Vi har ju fått de här låtarna, alltså vi har ju träffades en timme innan det här och har repat in dem. Så att det här är live på riktigt. Vad har vi mer för önskelåta? Vi har ju den här som när jag fick in de här önskelåtarna så läste jag inte riktigt hela texten. Så jag tänkte att den här låten heter Vart jag går i skogen. Men så hette den inte, Sofia. Nej, det gjorde den inte. Vad heter den? Den heter Var jag går i skogar, berg och dalar. Just det. Och det är väl egentligen en gammal gospellåt. Eller? Ja, den har definitivt haft sin plats i kyrkans rum i många år. Ja. Det är väldigt fint att få spela den här. Ja, det är även har blivit en rätt så berömd danslåt som ett dansband. Eller det kanske flera dansband som har spelat in den, men bland annat Vikingarna har gjort den. Ja. Och vi gör väl vi får väl se. Lite vi gör en egen variant. Hur vi gör. Du kan väl börja? Så blir det. Vart jag går i skogar, berg och dalar följer mig en vän, jag hör hans röst. Väl osynlig är han, men han talar stund om varning, stund om tröst. Det är herden god, väl var han döder, men han lever i all evighet. Sina får han följer, vårdar, föder med osäkerhet. Sina får han följer, vårdar, föder med osäklig trofasthet. Allt vad vi till evig tid behöver, allt för evigt har vi i vår vän. Allt det här som hjärtat kan bedröva känner han och hjälper dig igen. Väl försvinner ofta vännen kära, men han sa det själv. Sen en tid igen och jag är nära, då blir åter fröjd och frid. Sen en tid igen och jag är nära, då blir åter. När på Thomas sen
Jajamän! Det där var en önskning ifrån Gulli Johansson. Vart jag går i skogar, berg och dalar. Så är det. Där fick vi med hela titeln. Jättekul har det varit att vi har fått in så många önskelåtar. Vill ni önska låtar så skicka ett mejl till info@musikiblekinge.se. Det är ju Region Blekinge, det är ju de som liksom är arrangörer. Och vi är på Musik i Blekinge just nu. Vi har kommit fram till sista låten. Oskar Appelqvist. Hur tycker du det har gått? Jag tycker det har gått fantastiskt bra. Jag har suttit här bak och njutit tillsammans med Kristoffer. Jag har liksom inte så mycket att tillägga här. Det är väldigt trevligt. Och se nu till där ute att skicka in önskningar. För det är ju kul och vi har någonting att spela, tänker jag. Ja. Och nästa vecka, onsdag, samma tid, 14:00, så kommer vi att spela nya önskelåtar. Och det blir faktiskt samma gäng som sitter här då. Vi har kommit fram till sista önskelåten som vi tänker framföra. Och det är en rätt så passande låt. Den heter Kan man älska någon på avstånd? Och det är Tor Svensson spelar vi denna för. Ja, då kör vi. Oh, nej, vänta. Just det. Det är ju jag som ska börja. Kan man älska någon på avstånd? Ja, det skiljer många mil mellan mig och den jag älskar. Flera timmar med min bil. Om du bara för någon timma kunde komma hem till mig och viska djupt om orden. Du, jag lämnar aldrig dig. Du och jag, hur du tog min hand och såg på mig. Med din blick så blev jag svag. Ja, jag känner en sån längtan att få krama dig så hårt. Tänk vad enkelt det var innan, och nu är allt så svårt. Kan man älska någon på avstånd? Ja, det skiljer många mil mellan mig och den jag älskar. Flera timmar i min bil. Om du bara för någon timma kunde komma hem till mig och viska djupt om orden. Du, jag lämnar aldrig dig. Och tänker jämt på dig. Var finns du ikväll min älskling? Tänker du ibland på mig? Att få ha dig vid min sida får jag bara drömma om. För när jag vaknar varje morgon är min säng som vanligt tom. Kan man älska någon på ja, det skiljer många mil mellan mig och den jag älskar. Flera timmar med min bil. Om du bara för någon timma kunde komma hem till mig och viska djupt om orden. Du, jag lämnar aldrig dig. Och viska djupt om orden. Sofia Loell, Oskar Appelqvist, Kristoffer Johansson. Själv heter jag Micke Strömqvist. Tusen tack för att ni tittade. Tack så mycket.